Hej hej allihopa och välkomna till en ny video med mig, Snuffan! I alla fall, jag spelar lite Minecraft kreativ som ni ser. Jag håller på att bygga upp mitt hem lite grann. Jag har byggt in i ett berg. Jag tänkte att jag skulle pröva någonting jag inte gör så ofta. Så, oj, vad gör jag? Dags att mata tigen tror jag. Se om hon kommer in här då när hon ser att det finns mat. Hon borde komma in. Liten! Kom in då, vi har mat till dig. Liten! Liten! Wow! Så! Så, nu kommer hon åt lite grann. Jag har hundar som har mycket daglig ordning. Jag har Princess, jag har Dixie och sen har jag Honey. Sen är två rådjur här utanför. Ja, jäklar, ni kan inte låta ni två alltså. Sen, jag håller på och bygger upp lite grann. Här är en toalett, där är köket, lite vardagsrum. Jag har säkrat hem för hundarna för att de går in någon gång. Så, för att de tål inte vissa andra mål som jag har kombinerat. Och då kan de dö helt enkelt. Det här är mitt sovrum, precis satt upp en tavla. Här är en massa olika ställen jag kan få bygga ut. För dit tar jag ingenting och inte in här heller och inte där. Men här har jag flicksovrummet där. Ni ser att jag håller på här. Två barn som är klara. Yay. Nu är de namnlösa. Okej, jag tänkte. Hon kan faktiskt heta Rita. Rita och Hope. Vad ska vi göra med en bror? Han har inget rum än. Nu måste jag bygga in ett rum här. Nu är det så här typ. Sånt där stoppar vi det. Två. Sen använder jag mig World Edit för att jag tycker det är lite enklare så. Annars får ni vänta hela dagen på att jag ska bli klar. Vi ser, det är... Var det den koden? Vi gör så här, så han är någonstans och tar vägen i alla fall. Och just så, han har inget namn. Vad ska han heta? Han kan heta det där. Så bygger vi hans rum medan han går runt. Eller vad han nu vill göra. Och då har jag faktiskt tid på mig. Har jag inte lika bråttom. Jag kan faktiskt bygga för hand. Men frågan är ju hur vi ska göra hans rum. Men man skulle kunna ha sängen i den här planens höjd. I alla fall. Sen då ser han ju ut där. Tanken då. Ska vi testa den? I så fall när man går upp här på någon trapp. På något vis. Ja, och det där blir ju höjden för hela alltihopa. Den här kan han gå in där lite. Och... Nu hör jag att han kretar runt som på rötten. Så här. Hej barn. Ni ska inte vara här när jag grejer med här. Men jag har inte bestämt mig. Vad ska han ha för färg på sitt solskål? Tjejerna har ju mycket rosa. De
Okej, vad är de fyra för färg? Åh nej, inte gul. Jag tycker inte om gul. Vem då? Ja, men det kan han få ha. Nu ska vi snor den. Jag sätter en sån undergrej här. Tjena barnet. Ibland är såna här... där pratar barnen. I don't have a home point. Ja, men det fixar vi. Du, följ mig. Where are we going? We're going for your room. And du kan också följa. Vart har ni lilla syster? Här kommer... Sätt home. Du kan röra som du vill nu. Det är ditt hem. Och så får du... Oj, förlåt! Oh no! Jag råkar slå han. Nej, gud. Vet ni vad vi gör? Vi skämmer bort honom lite grann. Yay, I am the best ever! Gud, jättebra. Jag slog min unge. Vi dekorerar hans rum snart. Vi ska hitta... Jag fattar sen unge. De verkar ha sprungit längre. Var har hon gått och gömt sig då? Hon springer i sitt rum. I alla fall. Jo, ja, här är hon. Hon står här nu. Rita. Set home. Bra. What are you going? You're to your brother's room. Just for... Han vill stå där. Han... Vad vill han? Du har för färg på din säng. Kanske blå så att det inte är samma motsvarande... Ja, ni förstår vad jag menar. Så att det inte smälter in så mycket. Och sen kan man ju ha så... Han är grönt golv. Och där ska det mest bara vara en liten snabb titt ut. Tänk er svarttonade glas. Oh my god, det har slarvat. Så, nu. Och sen gör jag en trapp här också. Sen gör jag så här. Vi ska hitta en bra trapp här. Och sen. Jag tycker vi tar det här. Det blir lite... good feeling in that. Sen här ska vi ha vidare för det här. Jag är har en tusen idéer när jag bygger, men har ni idéer som ni tycker jag borde testa att bygga så skriv så testar jag. That's be amazing for you, okej? Okay. Ska vi få det här bli lite mer pojkrum som säger, och då tycker jag han ska självklart ha en data. Och så tar vi så. You have a computer now, okay? So be... försiktig med den. Okay? Good. See you soon. Hey, vad gör du i mitt sovrum? Hope. Where are you going? Var ska jag gå? Jag ska inte gå någonstans, jag ska ta hand om dig. Så... Hope. För mig. Why are you doesn't... stay in your room with Rita. Move. Rita, where are you going? Not anyone. Vi är så här, vi pratar med Hope. Vi säger ett skämt. Love, why is not longer tree of them? Så undrar vad varför skämt egentligen. When my friends and dad is... Alltså, your dad is not online yet än. But I won't tell him that. Okej, jag spelar mycket själv på Minecraft moddat för att det har slurat till sig så att vi inte kan köra någon mod ihop. Vilket jag tycker är jättetråkigt för att jag får det inte att funka som jag vill. Någonting jag jobbar på, men det går inte som planerat. Men jag jobbar på det.
Jag får inte barn. Min lilla hand. Vi kollar på Nyan Cat. Alltså Nyan Cat är nice. Nej, det var inget intressant på tvn heller. Oh, ska vi ha en tavla in i här kanske? Det kanske inte stor. Om det är sådana små tavlor får man ha dem så här, för det gör inget. Man kan vara trevlig att ha lite så här, typ så. Nästa kanske där. Och någon annan där, så. Den tycker jag är fin. Ändå trots att en Minecraft-tavla så är man ju faktiskt helt okej. Kanske blir för mycket tavlor. Nej, det räcker med de där tavlorna. Jag tänkte att vi ska... What are you doing? Bygga ut hemmet lite grann. Lenny, vad gör du? Ja, skitsamma. Bygga ut hemmet hitåt. Och sen därifrån och runt. Så att man kan gå runt Lennys rum. Förstår du vad jag menar? Man fortsätter här. Oh crap. Yes. Fin av mig. Good. Där. Jag kanske löste det ändå. Vi sätter ut tillfällelserna här så att jag typ ser någonting. Men vi är, för att de inte ska skada sig när jag sitter och slår så här, så gör jag så här. Delete. Så, nu kan man gå runt Lennys rum. Nej, jag vill kunna se någonting när det fler på. Så. Nu är det viktigt att jag inte går in i den väggen innanför den, för att då förstör jag hela Lennys rum. Det vill jag. Så där, och hit. Där, hit. 98. Där. Den här skulle man kunna göra som... Jag vill nog ta bort en vägg till här. Trygga blev bättre utrymme. Annars var det så tight, tyckte jag. Ni får gärna kommentera vad ni tyckte. Var det för tight eller var det bättre med två? Alltså, hade det varit bättre med två eller var det bättre med tre? Kommentera. Jag tyckte mer om det varit mer space, men det var jag tycker med hur hade ni gjort om ni byggde. Vi tar väck hela den vägen. Nej, vad gör jag? Alltså, nu är jag brut. I'm tired. Så har jag det här trägolvet i de här nivåerna. Där, den.
What are you doing? I'm trying to fix the home. Eller liksom bygga på engelska. Det blir, alltså fixa är fix. Typ, I try to fix your home. Your home typ. Men bygga på engelska, så jag suger på engelska. Ni får gärna hjälpa mig med engelska istället. Kommentera om jag säger något helt galet. För då försöker jag tänka på det och ändra på det. Annars så påminn mig att säga inte sådär galet. Och lite mer fisk. Hon äter ju den. Hej hundar, honey. Jag tänkte att vi skulle ta ut en hund i taget och gå en promenad. Jag tänkte att vi kan ta honey på en promenix. Jag måste fixa en trappa upp hit för annars kommer inte honey upp igen. Han är inte där, lät inte bra, det vet du va? För mig. Det lät inte bra för att det kommer bli benmat annars, kom nu. När vi har kommit över vattnet tänkte jag att hon kan få testa, får vi lite att göra, springa lös med han. Ödlar han i. Det kan väl egentligen kanske det är. Jag vet inte vad det är. Jag ska kolla om jag kan få fram vad det är. Nej. I alla fall Hanni, du kan få springa fritt. Får se vad Hanni väljer att göra. Jag vet inte. Jag har lite tekniska problem här hemma. Vet inte vad som hände. Eller någonting. Au! Min datastol bara rasar samman. Au! Därför sitter hon i koppet. För precis jag gjorde så att jag inte tappade bort henne på riktigt. Au! Okej, vänta lite igen. I'll be right back. Okej, jag är tillbaka. Med ett kanske bättre lyckat resultat. Nu fortsätter vi med lilla biten att följa henne och se vad hon tar vägen. Och jag ska försöka inte ramla med stolen igen. Vad paff jag blev, den har aldrig vält förut. Varför skulle den välta från ingenstans? Den sa, hon rör sig och gömmer sig i en buske. Hon är lite svår att se för att de där andra är så stora. Och hon utforskar lite på egen vift. Tittar lite grann, spanar in vad det här för saker. Varför kan man inte höra det för någonting? Hon går inte så långt ifrån mig i alla fall. Hon stannar nära, det känns ju positivt. Hanni, kom! Nej, Hanni, kom! Sitt! Ja, ligg funkar det också. Nej gud, herregud alltså. Jag vet inte vad han är, jag tycker att vi går hem nu. Så för, kom. Jag tänkte att Princess ska få komma ut. Och så tar vi syrran till prinsessan. Åh nej, han är skadades! Vet ni vad mer hon skadades? Så vi får skicka hem henne så där. Hon skadades så att jag var för snabb. Och då kan vi lika gärna springa så här. Åh, tackaren, hon får hela på sig. Men följ efter. Och så tar vi Dixie också. Prinsessa Dixie får komma ut nu. Båda två. Vi tar över dem också hit. Och så spanar vi in kameleonterna. Men vi släpper bara de här en och en. För jag tänker att jaga två stycken chefer. Vi börjar nog med Princess som får även springa sig fritt. Du stay. Stanna. Eller ta form på dig i alla fall. Hon är lös men hon är snäll och följer. Princess går inte så mycket längre hon heller från mig. Vi har lite spännande. Vi släpper Dixie också. Dixie springer iväg. Springer hon iväg för långt så får hon sitta i koppen. Och vara snabba. Så att inte han, Princess, försvinner. Vi har två lösa hundar. Dixie är lite mer rörlig. Princess ligger gärna still. Nej, nu rör sig Princess. Varför går ni till kaktusen? Den kan vara farlig för er. Vi håller er nära varandra i alla fall. Det är duktiga chefer. Så kan det vara. Okej. Okay. Princess drar. Stopp. Följ efter. Åh, jag drar Dixie! Stopp! Det är kul.
de har liksom en livlig grej. Jag kanske inte ska ha båda där samtidigt. Dixie får kutta lite mer lös. Princess har fått kutta lös. Nu får Princess vara duktig för det. Efter det ställer det hur Princess. Så jagar vi lite på Dixie en stund. Som jag kan hitta till och med. Men vet ni vad? Det var kväll. Jag vill gå hem i alla fall. Oj! Ja, därför ska ni inte gå nära kaktusen. Det blir slutan i liksom sen kameleonten. Jag skulle kunna ha en chihuahua på spelet. Om man skulle skaffa det till någon av barnen liksom, så har alla ungarna varsin hund. För jag har ju puggen i min. Ni kan faktiskt gå hem och vila för ert hus. Vi ska kolla. Jag kommer hem lite sent och ger lite mer mat till liten. Och så går vi och kollar barnen om de verkligen sover eller vad de gör. Han sover, du ser den arm där i sängen. Så sover han också. Bra. Jag tänkte om man skulle avsluta här så gör jag en fortsättning. Följ er på denna världen och så får ni ha det bra. Och så hörs en annan video. Ciao!